Håll er på spelområdet så är ni snälla. Och väggen kommer nu. Kom igen! Skottkär. Man kan köra skottkär också. Eller? Eller? Felix, de första känslorna du får. Ja, jag blev först ohyggligt ledsen. Först kände jag att det var en... men de kämpar så gott. Han är på det! Är du allergisk mot vatten, eller? Det ser ut som en allergisk reaktion. Henrik, en liten debriefing här då. Hur gick det? Du hade ett utrop där när väggen var väldigt nära. Kommer du ihåg vad du sa? Nej. Vi får se på repriserna, det känns spännande. Hörde du vad Henrik sa? Nej, hoppa. Hoppa. Och vad gjorde du? Jag hoppade till lite. Hur tänker du, Henrik? Det kommer gå bra. Jag tänkte att vi skulle få plats där. Ja. Vem fan har sågat upp den här skiten från början? Hur ska man stå? Du tycker att jag ska anklaga en yrkesgrupp här för oss? Det är gjort för en kungsbudet som ska lyfta på häck. Men så... Jag ser vad som gick fel. Vi skulle ju stått där och hållit mig som en sån brygg när man gick brygga. När man var, du vet, en skottkärra. Skottkärra, ja. Precis. Det här är jättebra att vi pratar ut om det.